Alo, Eddie Grill bu önce Suymon. Hey, hey, hette Palma. Du, og gratt er bestilt lokkert etta, er det vi gjør da? Jötan här alltså. Ja, vad ska det vara? Ja, Erik, og vi kommer med en stor affär då, så Allt spännande, spännande, visst läs. Fortell mig, kom. Familja kom sur och kräver vi några för nu när det är så kom sur. Ja. Men hej, och kunna funnit, låt oss säga, fyra tjejkullingar, tjejkullingar. Tjejkullingar? Jag släppte till haja på jäger. Det må du hitta ju rivri. Ja, ja. Så tjej? Ja, tjej och tjejfolk. På jäger. Är det för något? Vill du fortälla? Alltså det är ju sådana skon. Du kan gott, du kan bara göra det där för tog i oss och till. Alltså jag var fan i sig, jag vill häva sig kullingar. Ska jag göra det? Ja. Ja, så tar vi det god lötta på jäger. Ja, ja, det är en problem. Men har Sjei kullingar, så vil jeg bøtten gjerne hava en franskan parst. Så til helvete. Bøtten er for... Fyra bøtten. Åtjan, det er... Åtjan bøtten! Hei, da vil jeg få nokkur løst åtjan. Altså, Petter er der peist, ja. Sjei, ja, ja, så jeg tror man kommer til det. Sjei, vi etter fatig og nottan, ja. Og så var kjelt av rjuta, altså. Altså, jeg er ikke engre grunn på her. Altså, jeg er akkurat kommet til arbeid, så nå er jo... Helvete, jeg er jo fotla ordra på en vei. Ja, ja, jeg skal få så helvete skuld. Just kristna hon, asså, stannar. Asså, nu tar du inte bio mig, asså, hjärta Jesus kärntor. Nej, asså, du måste kälja mot... Och med snäv och chipsat vi, asså. Du ska äta franska och kunde med utan chips. Nej. Asså, nu tar du inte besitta. Kom hit, kom. Ja, ja, asså, tjej, kullingar och äta franska. Så du kan göra 25 packar chips. Asså, släpp dig till hejtid, fjärni! Fajt dig ackande gammal. Hur helvete ska man få... Nej, det är inte mitt problem, asså, fjärni. Daniel, fyrir til helvum sig út, jeg stúðlega það. Tjú. Sýmig, hver stórun satt þig? Stórun, ég segi það. Mest ópi hólega menneskja á möttu lögum. Grillbúin sér Sýmon, hver heldur stjóri? Ná, dói svali hægt. Heldur þetta er grillbúin sér Sýmon, Sýmon sér stjóri? Svo heit akkar sem hún sér grillbúin sér mér. Men það heit ekki. Grillbúin sér Sýmon. Hann stjóri, ring til Sýmon sér problém. Men så vill Sjöjmen kjava att du ska vara fitt vid kontan här och... Jag skojt, Sjöjmen! Tjena pengar på han. Detta kan inte vara på enkelt jobb. Han investerar pengar i fackmaskinerna och allt det. Nu går det ut och sänkt, nu är vi grån och jag har nästan sju köpa fram. Fatt det från utkant och truss. Jag har nästan sju. Nej, det är så värre. Tavva är god, helt och gäller Sjöjmen släpp från tjena 5 och truss, kullingar och pälsor. Nej, alltså... Skojt jag det. Nej, man ska, nu är Jokers vong och se här vad de mät om. Och ger han tjossen till honom. Vad ska jag göra med? Jag skjuter mig sitta och jag gör den här... Nu ska jag slöa av äpplamåsen. Jag gör det med att ni! Jo, det skjuter jag. Jag skjuter jag det. Ger att det här äpplamåsen. Kan jag göra med äpplamåsen? Jag gör det med äpplamåsen. Sälj inte äpplamåsen! Sälj inte äpplamåsen! Och äta och det ska vara innanför det. Sälj inte äpplamåsen! Ja, nej, det skjuter jag. Det är rinnt i förutsåldersdrush och säger vi så imorgon att det här svinniga grillmann eller konen eller... Ska... Nej, inte så imorgon! Släppa sig helvete till! Ja. Alltså att det här, jag kommer sår att färdas. Jag skojter färdas och löttar de här sfärarna och grillbar. Och grill och få lorst, det har jag få. Helt och åker färg av ötnet vid en posten. Vid en goare känslig kropp, man. Jag kan inte skojta mig då! Magna, här är det ut! Jag är så tolkig! Helt och det! Här är ut, Magna! Du luktar helvete! Ja, Magna får fri och konservera till om ge och mår mät. Ja, hek. Vad säger du bara? Och se jag tryggar till. Ja, det är fint. Tack för det. Ja, det har jag hört. Bye bye.